Jonte, Jonathan Henriksson, en av ledarna skulle jag vilja säga i de här blåa bönderna. Hur kom de till, de där killarna? Ja, hur kom de till? Det är en väldigt bra fråga. Det var väl några av oss grabbar som ville få igång det igen efter SFG då. Och då kände vi att nu får vi ta tag i det här, och så döpte vi oss till det och försökte få med så många som möjligt, och det har ju lyckats. Det var väl egentligen i beslutspelet förra året som ni riktigt drog igång det där. Jag minns när ni marscherade från stan och gick runt här i arenan. Och hur många var ni i början när ni drog igång det här? I början, vi var väl egentligen, alltså det är ju alla åldrar som kommer till matcherna, men de som rodda och rigga i det var väl med 10-tal ska jag säga. Mm. Och sen några som mer eller mindre. Och jag måste säga att jag är väldigt positivt överraskad av hur ni har orkat hålla igång även under den perioden, den här säsongen, när det faktiskt var ett antal förlustmatcher även på hemmaplan. Hur resonerar ni då? Hur fick ni med killarna att komma? Jo, men det var bara, det var som du säger, det var jätte, det var inte lätt för oss heller. Det var många som sa, nej men nu skiter vi i det här, ska vi strejka en match? Och nej men det gör vi inte, vi kör. Så det var, men det var bara hänga i det, då de behöver de som mest. Så det var bara att vi tog i extra mycket. Jag tycker också att ni har lyckats med en annan sak, nämligen att få med resten av publiken. Mm. Har ni gjort något särskilt för det? Nej, ja, vi tänker väl på lite i vissa ramser om man säger så, men det kommer mest naturligt också. Och nu är det slutspelsmatch hemma på långfredagen. Mm. Och hur har ni mobiliserat? Kan vi räkna med att ni blir många i klacken då? Ja, det kan du absolut räkna med. Det är många som är taggade på slutspel, och det kommer väl några extra gubbar, så det blir bra. Och vi har även planerat någon liten hemlighet. Någon liten hemlighet kanske, men jag ska inte säga för mycket än. Nej, gör inte det. De som kommer dit får se. Absolut. Ja. Några nya ramser? Ja, både ja och nej. Nu är han lite hemlighetsfull här. Ja, men det tycker jag det ska vara, för att det är på fredag vi ska se hur det blir. Och jag menar, vi kan verkligen lita på de här blåa bönderna. Absolut, alltid. Och när den här säsongen är slut, finns de blåa bönderna kvar då? Ja, det säger jag att de gör. Jag finns nog inte kvar, men jag kommer nog tillbaka efter ett år. Ja. Ja. Du är välkommen i klacken, och det är alla andra som vill vara med där. Är det bara ungdom som får vara? Får vem som helst gå dit? Herregud, vem som helst får komma. Det är bara att komma ner, rent ut sagt. Och vet du vad jag tycker? Blå tröja. Det är ett krav.